Hejsan på er och god morgon. Idag är det måndag och ni ska få följa med idag igen. Jag måste gäspa. Jag har inte vaknat än, men det kommer snart. Jag ska gå in nu i alla fall. Klockan är runt 9. Alltså, har ni sett den här One Piece'en eller? Alltså, det är det bästa jag har just nu. I materiell väg åtminstone. Och den här, det är också det bästa jag har. Det är en sån här värmegrej. Jag går runt med den här hela tiden så jag håller den på min mage för att den är varm liksom. Det är asnice. Och sen liksom när jag sover, då har jag den här i One Piece'en. Alltså det är det smartaste draget jag har gjort på länge alltså. Okej, idag ska jag komma ihåg att stänga av larmet. Kör honom. Oj, jag bara... kameran, förstår du? Hade inte varit jättekul. Min nya fina kamera. Det första jag ska göra nu på morgonkvisten det är att jag ska skicka iväg två mail. Break of day in hope we rise. We speak your name. We lift our eyes. Ja, på tal om ingenting. Okej, nu ska vi skicka ett mail här, mamma. Vi? Ja. Hej! Men säger man verkligen S-O-N-A, inte 2-M? Somna? Nej, för sjutton! Var har du varit hela somna? Ja, jag skriver alltid somna. Ja, det är helt fel. Det är alltid fel. Den vanliga dagsordningen, säger man så? Jag ska ta en dusch i alla fall. As usual. Alltså det har typ blivit en rutin att jag filmar den här. Men det är väl härligt. Alltså jag älskar ju att duscha. Alltså hela den här proceduren. Med såhär, jag håller på och grejer med produkter och såhär. Och vet ni vad jag såhär kommer tänka på? Alltså hade jag haft ett badkar. Alltså jag hade missbrukat det. Ja, liksom att duscha det är ju nice. Men att bada, det är ju asnice. Och jag har inte badat i badkar på 10 år. Alltså sen jag var 8 typ. Men ännu mer. Sen jag var typ 6 eller 7. På riktigt alltså. Så hade jag väl fått den chansen, alltså jag hade missbrukat det på riktigt. Nu ska vi se vilken vi ska ta. Jag har ju hittat 3 stycken guldkorn. Häromdagen. 2 från Ulrik Munter och 1 från Linnea Henriksson. Ska vi ta Linnea? Jag såg sms av dig. Det var inget fel så. Men del av det du skrev det gjorde ändå. Jag vet du saknar någon att ta i. Eller ska jag ta Ulrik? Jag vet inte. Fast den här är bra, alltså nu går jag ju igenom alla låtarna. Kan någon säga hur man gör för att inte hamna utanför? Klockan är nu 10:11. Så om mindre än en timma så ska jag ha ett större Skype-möte som jag är nervös över. Och jag vet vad ni tänker. Lisa, du är inte klar. Nej, jag vet det och jag ser det. Alltså... jag är helt otrolig. Så jag är lite stressad nu. Så jag måste sminka mig. Så om 50 minuter ska jag sitta där framför datorn. Tror jag att jag klarar det? Det tror inte jag. Men vi ger det ett försök. Eller ja, jag har inget annat val. Det måste lyckas, ni vet. Men det här mötet har jag varit lite nervös över under hela helgen faktiskt. Jag har så här förberett lite under helgen så vad jag ska säga och... och allt sånt där. I'm scared. Alltså saken är den att jag gör ju en större grej av det. Just för att jag är rätt introvert. Eller väldigt introvert. Liksom. Och jag är inte den som såhär, pratar högst. Eller liksom, inte för att det är något problem med det så. Men jag menar, jag tar ingen plats alls, utan jag är verkligen så här i bakgrunden. Och här kommer jag behöva prata lite mer. And I'm scared. Det vi ska prata om är ju kul, men det är bara det liksom, det sociala som skrämmer mig. Nu har jag 25 minuter på mig, vänta,
Jag kan inte klockan. Visst är det 25? Ja, det är det. Och jag måste ha på mig någonting. Måste jag knyta den här så att jag kan ställa mig upp? Alltså det här ser inte klokt ut. One piece kan inte vara snyggt. Det är bara bekvämt. Vad ska jag på mig? Vart är mina jeans? Där. Jeans. Hata jeans. Det får bli bra. Jag älskar att jag är så förberedd. Jag ska sitta framför datorn om 10 minuter. Tröja. Den här. Det här blir bra. Okej. Okay. Fint. Helt otroligt. I'm ready. dator. Dator. Nu ska vi se hur mycket batteri jag har. Okej. Okay. I need to charge. Den här måste jag dra ner. Varför ska jag alltid göra sönder saker? Det var den här jag skulle dra ner. Så. Din idiot. Vänta, jag flyttar om min kamera funkar. Nu, så. Nu är det här klart. Det gick. Galant. Alltså jag är alltid så himla nojig i början, eller så här över saker. När jag inte behöver vara det. Men det gick jättebra, eller hur morsan? Mm. Nu ska jag slänga iväg ett mail. Klockan är 2:30 nu. Och det är så att klockan 4 så ska vi vara hos bilhandlaren. Säger man så? Bilaffär, vad heter det? På riktigt alltså, jag undrar. Bilaffär, bilhandlare, nej. Bilsäljare. Vi ska i alla fall iväg och skriva på köpavtalet för bilen och hämta hem min bil. Det ska bli skitkul, verkligen. Det känns verkligen som att det händer så mycket just nu i mitt liv. När det slog över till 2019, jag satt där bara, jaha, ja, okej. Okay. Alla andra hade nyårslöften och var så taggade inför 2019 och så satt jag där och bara... Okej. Okay. Jag kände mig lite så här omotiverad. Inte så här för YouTube, för det är jag ju motiverad för. Men liksom bara, det kändes som att alla andra hade så mycket som hände. Och så satt jag där bara, ja då. Typ. Det är så skönt nu att jag också får känna den där känslan att det händer mycket roliga saker och sådär. För jag ska ta körkort. Det kommer ju ta ett tag. Jag kommer ju absolut inte ha körkortet till min 18-årsdag. Och det är inte någonting jag har strävat efter heller, men... Det är så kul nu att det är igång. Jag hade ju inte möjligheten att börja övningsköra under hösten. Just för att som sagt, som jag sagt tidigare, jag hade mycket med boken och så. Var iväg varje helg och hade massa för mig. Men nu är det så kul att jag också har börjat med körkortet. Och liksom att jag idag blir bilägare. Jag kommer ha en egen bil. Alltså det är sjukt vad stor jag blivit. Ja, nej men det. Jag känner liksom att det är stora roliga grejer som händer. Alltså köpa bil, ta körkort. Fylla 18. Det börjar kännas att livet börjar på allvar, typ. Vilket är kul. Och också det där att jag nu har träffat någon. Det är ju stort för mig så. Alltså, jag har ju varit väldigt öppen på min kanal om att jag... Ja, men aldrig har varit i ett förhållande tidigare. Aldrig träffat någon. Och sådana saker. Jag har ju varit väldigt tålmodig med det där. Att jag inte har velat stressa in i någonting. Inte velat ha ett förhållande innan jag är redo. Innan jag... ser att det kan leda någon vart. Så. Och det har ju liksom inte funnits en kandidat till det tidigare. Om man ska säga. Det har liksom tagit mig, ja, men 18 år. I stort sett. Tills jag liksom. Gått in i mitt första förhållande liksom. Jag liksom tycker att det har varit en bra väntan. Så. Och jag tycker att det har varit värt det. Jag har aldrig liksom känt att jag vill. Gå in i någonting tidigare. När jag inte är redo. När jag inte. Ser poängen med det. Så det är liksom kul att det egentligen är min tur. Så jag är så himla glad just nu. Det är så mycket roligt och stort som händer i mitt liv. Och jag känner att jag verkligen är på väg någonstans nu. Det händer saker. Ja. Okej, hörni, nu händer det. Klockan är 4:05. Och vi ska nu iväg för att skriva på köpavtal. Och hämta. Oj, och hämta bil. Jag är så taggad. Lilla Lisa. I en bil. Så pappa har precis kommit hem från jobbet. Och vi ska iväg helt enkelt. Så roligt. Är vi så taggade nu? Nej. Jo. Ja. En är i alla fall taggad där. Ja. Två. Men det låter. Ja. Oj då. Det blir dåligt.
Det blir bra där. Pappa, är det du som kör hem den sen? Mm. Eller jag åker med dig då? Jag slänger bara på mig den här västen och ett par vita sneakers. Så nu är det dags att åka. Dags att hämta pärlan. Pärla. Vi är nu framme och det kommer bli så att vi ska skriva på då. Sen så kommer alltså vi få en genomgång på bilen och sen ska vi åka då. Jag tror inte jag kommer filma jättemycket där inne när vi går igenom allt sånt där. Men ni kommer ju få se bilen och när vi ska hem och sådär. Nu har jag bil, fast jag får inte köra den än. Vi har skrivit på avtal, gått igenom bilen lite så här, features och sådär. Och nu är vi på väg hem. Ja, det är det. Ja, det är bra att vara oss. Det är klart. Tar du hand om dem? Ja. Keys. Är larmet på inne? Jag vet inte. Himla bra. Och såklart var det några bittra människor som skulle klaga på märket. Att det är Skoda. Mm. Folk tyckte att jag skulle ha en Volvo. Fast alltså, det är ändå rätt naturligt att jag tar Skoda. Med tanke på att hela Jonsson-ligan har Skodor. Så att, Kärnan, min första bil behöver inte vara liksom något himla svindyrt och sådär. Nej, it's fine. Jag är väldigt, väldigt nöjd, ska ni veta. Vi är hemma, bilen är hemma. Känns skitbra. Dock så får jag inte köra bilen. Men ja. Vi ska ju gå en sån här handledarkurs. Jag vet inte när det var. Jaha, det är den 21 idag, pappa. Det hade jag ingen aning om. Då är det om några dagar. Så det är bra. Och sen så nu på onsdag så har jag min första körlektion, det är dubbellektion. Så det är kul, så lite kommer jag få köra i veckan i alla fall. Ida och mamma, de åker nu från stallet för att de har varit och lämnat Idas nya sadel som hon har köpt. Hon har köpt en bomlös sadel. Så de är hemma om några minuter för att det är så himla nära. Och Ida har även en sadel hon ska sälja nu, så det ska någon komma och kolla på den också. Jag hade tänkt att i alla fall gå ut och möta dem när de kommer. För att det är kul. Nu är du sälen. Nu kommer de. Nu kommer de. Får vänta. Hennes hjärta slår i turbo. Ajaja, så. Sen jag höll henne. Hennes hjärta så dunkar i turbo. Look at my car. That's my car. Är den adlig? Är den inte adlig? Den är grå, mörkgrå. Mm-hmm. Vi lekte runt lite med basen på vägen hem. Det är himla nice. Ja. Den har till och med en backkamera. Uh-huh. Ja. Kamera? Ja, alltså det är kameran där bak. Minska risken för att köra in i något. Mm. Kan behövas. Var det en pik? Det var en pik mot mig själv. The key. Wow. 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 Men den användes man inte. Jo. Nej, det gör man inte. Oh wow. Vad gör du? Alltså så bra han är. Vad gör du? Alltså 12-åringen, han är kung. Det är mammas hemland, hälsar du på här. Ja. Hur mycket vet du Maritus Markus? Nej, stick nu. Vi är nu på väg till stallet. Klockan är 6. Och det är så mörkt att jag inte ser någonting. Wow. Oj, oj, oj. Ja, vad ska vi göra? Vi ska mocka. Då ska vi fixa mat. Roligt, va? Det blir regnet ikväll. Ja, vi har alltid så här roliga
förkortningar på serier. Kodord. Kodord. Så The Rain har fått regnet. Alltså vandrarna. Vandrarna. De som vampyrer. Lögnarna. Vikingar. Ja. Vad har vi mer? River. Det är bara river. Ja, river. Floden. Floden. Vad hade vi för Stranger Things? Jag tror det bara var faktiskt Stranger Things där. En besvikelse. Ja. Vad ska vi lyssna på? Creepypodden. Men alla, vi kommer inte våga gå hem sen, Ida. Jag kommer inte våga gå hem. Men jag är viking. Men inte jag. Are you snow? Det var bra. Precis rätt du sa. Men jag kommer inte våga gå hem. Du får lämna mig här då. Men du kan ta med dig mitt spö. Vapen. Mm. Senaste avsnittet. Förföljd. Mm. Bättre kan det inte bli. Han igen, säger hon. Hej! Det var så gott där. Oj då. Oh. Oj då. Men Sel, han är jätte... Hej! Hej! Hallå! Hej! Åh, mat! Oj. Hungerspelen. Kolla vad söt hon är. Fryser du? En deciliter. Okej. Doftar på det. Are we done? Jag ska ta kort på boxen. Va? Hennes Instagram. Det får ni ta och följa. Boppan har en Instagram. Vi vill se Boppans nya sadel. Ja, du har en brun. Den förra var ju svart. Ja, det här är brun. Det blev en sån nu. Det blev en sån. Okej, nu är det dags för mig och Ida att kolla på The Rain. Alltså den är så himla bra. Jag började kolla på The Rain innan Ida, så jag såg fem avsnitt, hälften av femman. Men sen så ville Ida också kolla. Eller jag tvingade henne, för det är så himla bra. Så nu kollar vi om då. Och alltså Martin och Simone, favoritkaraktärerna, och de passar så bra tillsammans. Wow. Det är inte lätt. Vi tar och avslutar den här videon på stället där vi började videon. Härligt. Jag ska lägga mig, klockan är 12. Jag har som vanlig rutin nu för tiden fyllt på min sån här värmegrej. Alltså såhär, jag är väldigt konstig. Att jag kan typ inte reglera min kroppstemperatur. Alltså det är någonting som inte stämmer i min kropp. Alltså utan att skämta. Alla i min familj tror att det här är en grej. Alltså att något är fel med min kropp. Alltså är jag varm, då är jag jättevarm. Är jag kall, då är jag jättekall. Det finns liksom ingenting däremellan. Det är någonting som inte stämmer. men i alla fall. Den här har jag som ett knep att jag lägger den i One Piece-en. För då håller sig värmen där. Det är mitt knep. Sharon. Och det här var faktiskt allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt att det varit kul att hänga med idag. Ta i så fall och tryck tummen upp. Och glöm inte att prenumerera och klicka i den där ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Ja, ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!